We didn't get much sleep, but we had a lot of fun on grandma's feather bed. Tack ska ni ha, Pocka. Jag undrar om vi skulle göra så här. Jag tror inte vi hinner att spela världsmästerskapsfinalen, den svenska världsmästerskapsfinalen, i den här omgången, utan vi får ta den i nästa paus. Vi har väl haft 10 minuters paus, nu har vi inte. Eller hinner vi? Vi hinner kanske. Tack så länge, Pocka. Vi går då till match här nu emellan Kjell Svensson, tidigare Södertälje, och svenske mästaren Agdur, Göran Agdur. Och titta nu noga ska ni se på den här Agdur när han kör. Ja! 1-0 till Agdur efter 30 minuter, 30 sekunder ungefär. Aj, självmål! 1-1! Mål? Ja, ursäkta. Ursäkta. Det var självmål. Nej, nej, nej. 1-1! Det är alltså fråga om kombinationen som ni ser, och snabba sådana. 2-1 till Göran Agdur. Det är en minut kvar. Irriterad, fintar. Försöker checka. Ja. Aj. Bra, Kjell. Nu. Ja. Otroligt. Ja! 3. En halv minut kvar. Ja. Ja. 3-1. Om vi gör så här. Du säger ifrån när vi ska gå härifrån. Det gör jag. Om vi gör så, sätter in två man. Hela svenska landslaget, både Håkan Lom och Kjell på samma. Ni borde byta sida. Kan ni göra det? Kan ni byta sida? Så. Alltså två man mot en. Då har ni varsin sida alltså att kolla här nu. All right? Och du sköter det här då. Du sköter det. Vänta, ett ögonblick. Klara, färdiga. Gå. Vi säger ifrån när vi ska gå ut. 2-1! Farligt skott. Nu! Ja! Agdur leder 1-0. Ja! Utanför. Långskott. 1-0. Nu! Ja, tack. Vi måste bryta där. Tack för att ni var med. Vi går vidare tillbaka till München och kommer igen senare. Tack så länge, folk.